Tyckte jag spelade rätt så fritt idag. Försökte verkligen gå ut med en helt annan attityd och spela ut. Och tyckte jag fick ut det rätt så bra. Enkelt första set, men du fick kämpa i andra. Ja, det gjorde lite väl jobbigt för mig där i slutet. Jag tyckte jag spelade bra i andra set också, men det blev kanske lite spännande. Jag skulle stänga till det, men det var den sista bollen och det som är det viktigaste. Nu är det semifinal igen, säger jag, för det är inte första gången. Vad innebär det att du har varit framme så här långt i den här turneringen tidigare? Ja, men det är hur kul som helst. Det är verkligen, som jag har sagt tidigare, det är verkligen här man vill spela och vill göra bra resultat. Så det är oerhört roligt. Vad vet du om motståndaren? Inte så mycket. Det är lite nytt ansikte. Jag har sett henne rätt mycket på träningsbanorna, men det blir en ny utmaning. Så jag får hem och lära och så ser jag fram emot det. You